Fan, den kommer starta sen. Den kommer köra på bakhjulet hela vägen hem. Dubbla tandspolar har man ju sett, men har du sett tripplan en gång? Nej. Någon måste ju vara först. Ja. Det var här det hände. Revolutionen. Kan du kicka då? Oj! Sillstrypare. Nej, det kan inte. Ja.